Helt okej. Det var ett moment, det är just din första 2 hinder i början som är lite, om du vet att det är kort. Försök att bara med dig själv. Sätt dig i position och det räcker för att din hand kommer till dig. Håll dig där uppe. Och nu tog du ganska hårt tag i den. Och plötsligt så stod du och sa, jag vill så mycket för tidigt igen. Och så får du där och rida dit. Och så blir det inget språng. Då faller du lite över. Här var jättebra, för här var du tvungen att hålla tag i vänstertyget för att komma ut i spåret. Och där hoppar en fantastiskt fin hund. Och du märker det inte minst efter här med det svårt att hålla linjen där. Man vill gärna ut i sargen igen. Och det är, vi ser det om och om igen. Det är liksom konsekvent. Tänk på samma grej så löser sig många realt sig själv. Okej, vi kör.